Tjenare Bosse, hörde att du fyller jämnt 80 år, ung. Det är ju ingen ålder idag, 80 år. Så att, nej men, tiden går ju fort som fan. Tyckte det är inte så jävla länge sedan du tränade oss knattar på Myrängen på grusplan där borta vid lekparken. Eller vi tränar på Kallholmen också ibland. Mycket matcher, cuper och så vidare och så vidare. En jävligt rolig tid var det. Kom ihåg när jag och Jeppe var reste runt och ringde hem till Sverige från en bar mitt i natten. Collect call till filterverkstan på Rönnskär. Där du och farsan satt. Och så snackade vi där någon timme och det vart ju ett jävla liv sen, kommer jag ihåg. De försökte ta reda på vem som hade tagit emot samtalet. Men knäpptyst. Ja, du. Men grattis på 80-årsdagen, Bosse. Fan vad kul. Så äter du mycket tårta nu. På tal om tårta. Jag kom faktiskt ihåg där att när vi skulle ta lagbilder när vi var unga. Melker Eriksson tog väl bilderna. Alla såg ju så allvarligt ut. Så du busade ju till det där och försökte få oss att skratta. Så du sa, eller du sa inte, du skrek. Kör kuken i tårtan. Exakt. Grattis, Bosse.